Här är i alla fall huvudpersonerna. Yeah! Ja, Ossian är trollet Love och Matilda är människan Saga. De träffas i årets julkalender Trolltider, legenden om Bergatrollet. Den är baserad på en gammal julkalender från 1979. Åh, och jag som ser så förskräcklig ut. Nej, det gör du inte alls. Du är jättesöt. Men jag har liksom inte, jag har inte sett den gamla. Det är liksom baserat, det är liksom baserat på den, men det är liksom en helt ny handling. Ett helt nytt äventyr. En dag så bara står han på hennes skrivbord, blir hon ju nyfiken på vad är det här för 15 centimeters varelse. Yes. Och sen kommer hon in i trollvärlden. Det är absolut jul. Den är julig, tycker jag. Ja, för att det utspelar sig under julen.